Tjena, Patrik från Car System här. Jag hörde att de behöver uppgradera sitt färgrum. Nu kör vi. Oliver, ska du bygga världens bästa rallybilar? Ska du få ha världens bästa färg också? Nu bygger vi ett färgrum. Hej med. Har du träffat Truls? Truls? Vårt automatiska lagringssystem. Jaha, schysst. Nu blippar vi. Snyggt, Oliver. Nu är bara en sak kvar.